Men vänta, shit. Så rör sig alla bränsen, så. Nej men nu. Jag ska sitta och skriva ut. Ja, jag filmar. Och så ser alla till vänster. Nu är det nog mer. Okej, 5-6 ska vi köra. Vad ska man... Ja, fan, jag kör. 5-6. Oh, tack att du med dig. Video in make. Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Idag är vi här med några av mina vänner. Hej. Tjena. Anthony, Herman och Elmer är här och gästar. Och vi ska göra en väldigt rolig video idag. Vad ska vi göra för video? Jag vet fan alltså. Ni har inte så bra koll. Nej, jag uppfattar att vi får frågor som vi ska svara på. Ja. Exakt. Ni ska få svara på frågor som jag har fått in av massor med tjejer, kan jag tala om. Jag har bara valt ut 15 av de mest juicy stuff. Så jag har fått frågor av tjejer som de inte vågar fråga killar själva. Så att jag ska fråga er det här. Okej, ni ska svara på dem. Och ni får snacka alltså så här, privat, men prata hälsa generellt. Vad tycker killar om det här? Ska vi säga också hur gamla är ni? Ja. 18. Ja, alla är 18. Ska vi köra? Vi bara kör pang. Kör! Första frågan. Spelar verkligen utseendet så stor roll som vi tror? Oh, den. Man kan ju säga så här att det första intrycket man får av en tjej, alltså när man träffar dem eller när man ser dem, det är ju utseendet. Alltså, man måste ju vara ärlig. Ja, alltså, precis. Om man träffar någon så här på typ en fest eller på stan eller någonting, då ser man ju utseendet först. Det, alltså, det, som, kanske det, pratat innan. Det som skapar ett intresse är ju från början utseendet. Alltså, Nej! For real. Men okej, vi chillar i en kvart då. Så får jag ladda upp det. Ja. Ska vi bara fortsätta videon sen då? Ja. Okej, okay. We're back on track again. Vi är tillbaka igen. Vart var vi? Andra frågan. Fråga 2. Okej. Okay. Tänk till killar på hur tjejen ser ut där nere. What? Vänta, kan du säga igen? Okej, tänk till killar på hur tjejen ser ut där nere. Alltså, tänker ni på hur det ser ut? Det är nanny. Alltså, hur stora saker det är. Vi fattar. Hur stalkar ni killar? Det är jättesvårt. Det kan ju du säga. Ja, men alltså så här, kollar ni upp deras Instagram? Snapmaps har jag här bortifrån. Jag kan svara. Kanske att ni kollar snapscoren. Jag har aldrig kollat på sånt. Alltså personligen. Nej. Jag har aldrig, alltså kanske kollat lite på Instagram och oh shit, det är snyggt. Men jag har aldrig stalkat någon så. Om det är någon man har sett som man tycker ser bra ut liksom. Och sen så bara vet man vad hon heter. Kolla upp hennes Instagram och så kan man göra. Men det är inte så att jag säger, kolla vart hon är hela tiden. Det är typ en tjejgrej. Okej, men så att det inte heller är, alltså era kompisar gör inte så heller. Nej. Jag vet en polare som gör det, han vet vem han är. Okej, men det är inte så att det är så vanligt då? Nej, alltså det är mest som man kollar typ snabbt över bland om man säger. Man ska kolla vad en annan polare gör typ. Okej. Men det är då... Sen kan du glida in på en annan och bara, okej, där var hon. Men det är då en tjejgrej. Jag har en till polare, alltså han vet vad alla typ på hela Gotland bor för att han är inne på Snapchat så mycket. Han kan, alltså det finns sådana killar också. Okej. Men jag tror det är vanligare från tjejer. Ja, det är det. Det är mer en tjejgrej. Det här är lite längre. Om man har hållit på i någon månad, varit nära sex, gjort andra saker, men jag väljer att säga nej till just sex. Vad tycker ni om det? Alltså att man inte känner sig redo. Ja, men det är helt rätt. Vänta tills man känner sig redo. Du ska känna bra för båda. Eller så. Nej, men alltså, båda måste vara med. Ja. Om inte antar då tjejen känner sig rätt liksom. Då
tycker jag är helt rätt. Man ska men hur ska då om jag säger nej till killen? Mm. Hur ska man som kille reagera då? Ja men fan låt henne vänta tills hon känner sig. Det är liksom ingen big deal. Alltså var inte för på liksom. Nej, alltså som kille då. Ja, sex är en grej mellan båda. Det är liksom inget bara killen så jag vill inte båda. Ja, för jag tänker också såhär, de gör andra grejer. Ja. Sen så förstår jag väl killen också att han kanske blir lite... Jag blir frustrerad. I alla fall jag känner att... Det beror kanske på hur långt man har kommit. Ja, om han har haft sex massa gånger liksom med andra partners och så, då kan det ju bli lite kanske konstigt. Man ändå. Ja, men om hon ändå väljer att säga nej, då tycker jag att man alltså, som kille ska respektera. Ja. Det kan handla liksom att hon vill men att hon inte vågar. Ja, ja så, precis. Ja, du väntar då tills hon... Du har bara rätt vänta till rätt tillfället. Och säg det som tjej då, att du inte känner dig redan. Precis, det är bättre att säga än att man ska vara så alltså, sätta ner foten vara tyst direkt. Om det. Ja. Bryr ni er om fettigt hår? Ja. Nej, men vad fan, man ska ju vara fräsch. Alltså, jag tycker det är fan. Ja, men alltså vad menar du? Alltså, finns det så här en fettig stil i håret? Nej, men kolla. Alltså jag vet inte alltså. Jag menar det finns sånt. Jag har lite fettigt hår nu. Men det är nog snyggt. Men alltså jag tror inte det är så här riktigt så här tränat gym typ och så en flottig liksom. Jaha. Det vill jag inte. Jag tror. Uff, fan. Men, alltså jag har inte jättefettigt hår nu, men jag tror hon kanske menar om det skulle varit så här och sen gått en till dag typ, utan att tvätta det. Ja, nej men alltså att det är lite så här. Men det är ingen Ja, tvätta håret. Det är så svårt. Att tvätta håret så kan man. Tvätta det går man. Jag har faktiskt en sidnotering. Ja. Man kan inte tvätta håret varje dag som brud alltså. Nej. Nej, bara idag, men jag tvättar mitt hår 2 gånger i veckan. Damn, what the fuck? Shit, det är inget för mig. Vi har ju head and shoulders 25-1, du kan tanka bilen. Bra, använder ni kameran? Ja, men det sitter ju skönt med mig. Är killar lika osäkra på sin kropp som tjejer är? Ja. Jaha. Alltså, jag tror inte att man pratar om det lika mycket som tjejer. Fattar du? Nej. Alltså typ såhär, du kanske pratar med Nelly och Kajsa typ att om jag känner mig osäker, alltså mina tår är långa, alltså, som ett exempel. Jag ska titta! Men jag tror killar har det mer inom sig, att man är det. Och inte visar ut, man vill visa en fasad utåt att man... Det är jävligt true, alltså jag har alltid känt att jag har typ varit stor hela min uppväxt, även fast jag inte har varit det. Bror, du är stor. Men jag tänker såhär, om vi som tjejer pratar om det med våra kompisar, pratar inte ni mer killkompisar då? Pratar inte ni med varandra om det? Inte så djupt kanske. Nej. Man går liksom inte, det kanske är någon peak hit och dit eller såhär. You get me liksom. Att man kanske är lite osäker. Men inget man går in på längre typ. Vad är era åsikter angående mens? Vad ska man ha på oss? Ja, men alltså som generellt, som killar. Vad tycker ni om mens? Tycker ni det är äckligt? Det är naturligt. Ja, fan. De flesta eller typ nästan alla tjejer har. Ja. Det ska inte vi ha något med att göra. Nej. Vi ska inte tycka det är. Så att om ni är tillsammans med en tjej och hon får, alltså hon har mens. Mm. Skulle ni typ kunna ligga med den här tjejen då? Ja. När hon har mens. Ja, en riddare ska kunna ha blod på tröret. Cut that out. Jag klipper det. Jag tror att mycket handlar också om att alltså, tjejer känner sig ganska äcklig. Ja, att det kanske inte alltid, det hänger kanske inte alltid på att killen inte vill, utan det kan ju vara att tjejer inte heller Så att, jag känner inte att det är något stopp om hon skulle vilja. Det är inte så att en tjej blir äckligare för att hon har mens. Nej, det är verkligen. Nu kan jag tänka helt generellt att alla killar, vissa grejer tycker det är ofräscht med mens. Men det är så jävla konstigt att man tycker alltså, det. Jag tror att det handlar om okunskap. Ja, att man inte kan så mycket. Men det är lite blod. Vad fan? Vad är grejen? Spelar någon roll om man är rakad eller inte? Alltså spelar någon roll? Det här var en svår fråga. Inte för mig. Jag skulle inte säga att det spelar någon roll. Men alltså, det är ju lite fräscht. Det är nice. Alltså, vad tycker ni om typ rakade ben? Ja. Tyvärr, man måste ju säga ja. Alltså se mina ben liksom. Om en tjej skulle komma med det här liksom. Då hade jag liksom bara okej. Nej. Det är lite som det här med fettigt hår. Ja. Så
Så ni ser det som typ en fräsch? Har om du vill, men det är fräsch. Ja, det är fräsch. Ja. Alltså, why not? Men ur ett killperspektiv, då tror jag de flesta, alltså de, ja, nästan alla killar gillar det mer rakat. Mm. Du kommer en följdfråga. Mm. Ska det vara helt rakat? Ja. Alltså om det är liten, små, lite stubb, det är fan gör det. Ja. Sticks jävligt mycket bara. Alltså man ska inte behöva gräva sig in. Liksom. Ja, men det kan vara lite, det kan vara lite hår liksom. Men, men om det är... Men det är ingen buske. Om det är liksom Jackson 5 där nere. Då är det... Nej, ingen Jackson 5. Lite mer... Liksom, jag vet inte, Jaden Smith liksom, förstår jag. Han är såhär, men du, han är liksom fresh fade. Lange är fade. Förväntar sig killar att man ska vara sexy när man tar av sig kläderna? Alltså, jag är ju... Alltså, det är, inte så, det är ju inte som på film. Nej. Ja, men alltså, man har ju märkt genom sina relationer att det inte är liksom som... Men det är inte som på film att det är värsta musik och bara wow. Vad fan, släng av kläderna och hopp sänk. Ja, för det är helt omöjligt att ta sig i tröjan så. Alltså, helt alltså, nej, men så, du, för att du ska se snyggt ut. Ja, men alltså, det är alltid såhär, shit, man blir bara bältet och bara... Bältet! Så jävla problem! Ja. Det är typ byxorna som är jobbigast. Ja. Alltså man kan ge tips då, klä av dig innan. Så det är killen som du ska ligga med, den kommer inte kasta ut dig för att du inte har klätt av dig sexigt. Nej. Varför ghostar ni? Vad är grejen? Jag vet, jag måste ghost. Vadå ghosta? Ja. Stalkar ni det? Nej, vi lämnar dem när ni, ja. Jaha. Det var en tjej som skrev så här. Ja, vi har pratat ungefär 3 månader och sen så bara slutade han svara. Mm. Ja, det är det som är ghost. Ja. Jaha, okej. Man bara försvinner som ett spöke liksom. Ja, precis. Makes sense. Så vad? Prata generellt, för ni kanske inte gör det. Nej. Kan jag bara, alltså få att bara spela svår? Kanske. Mm. Man vill ha, fan, killar visar inte så mycket, men man är väldigt uppmärksamhetskrävande, fast man kanske inte visar så mycket. Jag tror att vi får få, alltså få lite, använder som hemma säger, lite uppmärksamhet. Mm. Lite attention. Eller om det är en brud som är jävligt jobbig och på hela tiden, så vill man bara ghosta ifrån. Det är där så. Jag tror det handlar ganska mycket om det här med att man inte riktigt kanske typ vågar säga att man säger, nej, jag... Vill inte längre. Nej, jag tror man hellre lägger ruschen än att ta snack. Okej, näst sista. Om man går hem tillsammans till honom efter en utekväll, ska man sova kvar eller inte? Jag tror det är helt hur stämningen ser ut. Eller alltså, hur situationen är. Och vad man har för relation. Ja, och vad man har för relation. Alltså, om det är någon den du känner, då är det liksom... Ni kanske har sett före, ni kan snacka om mycket. Det, liksom, det flyter på och det är inte stelt. Nej. Så fanns det kvar. Mm. Så kan man ju fråga också. Alltså. Mm. Så beror det på vart den här personen bor också. Om det är långt att ta sig hem. Ja, jag fattar. Efter liksom de här, fan. Ja, om det är långt då kanske man liksom redan när man är på väg dit. Ja. Alltså tillsammans. Att man såhär har typ bestämt att såhär, men du sover. Alltså såhär. Men stanna inte hela dagen efter. Nej. Alltså om du sovit där, då åker du hem innan 12. Ja, alltså, då drar du på morgonen. Dra du inte såhär, tro inte att du ska få frukost på sängen. Nej. Och tro inte att du ska vara där och lära känna hans familj. Nej. Eller hans hund. Dra därifrån. Ja, stick. Strikt om efter dem. Om ni nu ska sova kvar, om det är en dålig vibe, dra hem redan alltså innan. Ja. För att det är värre att vakna upp alltså tillsammans. Eller att du ska dra så här, smyga eller, ut på eller bestämt på kvällen med en kompis, bara hämta mig klockan 10 imorgon. Exakt. Och så drar man när man vaknar liksom. Exakt. Tack för igår, hejdå. Ja, hejdå. Exakt. Så om ni vill lära känna varandra så kan vi ta det efter. Precis, och sen så är det också så här efter en utekväll, man är inte så jävla fräsch. Nej. Alltså dagen ofta, efter. I alla fall jag är inte så sugen på att hänga så här dagen efter. Nej. Då är man ganska trött, man kanske fan fortsätter sova. Precis. Typ, så att det beror på vad ni har för relation typ. Ja. Sista frågan! Yes. När tycker ni man ska säga jag älskar dig till någon som man tycker om? Ja, men nu prata generellt. Tjejen har skrivit så här. När tycker ni man ska säga jag älskar dig till någon som man tycker om? Alltså då tar jag det som att de har träffats ett tag. Ja, precis. Ja, jag tänker också så. Jag har lärt mig att man inte ska säga för tidigt. Nej. Gör inte det. Jag tror att det är ganska viktigt att man inte säger för tidigt för att man, alltså, man kan nog bli ganska avskräckt. Ja, exakt. Av just de orden. Då kan man bli ghostad. Ja. Där kommer du. Okej, jag hade jättemycket på mitt minneskort och mitt andra minneskort där i Stockholm.
Så att vi gör här slutet på min mobil. Fan, jag tyckte ändå att ni var bra på det här. Tack. Alltså jag hade förväntat mig ganska mycket flams. Alltså tack så jättemycket för att ni ville gästa min kanal. Tack för att ni fick vara med. Kom ihåg, prenumerera. Exakt. Gilla. Exakt. Kommentera. Exakt. Och ringklockan. Kolla ringklockan. Och kolla på annonserna. Kolla annonserna. Ja, jättefucking. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Gilla om ni vill ha fler såna här videos, för att det var jätteroligt att göra. Och var det kul att vara med? Jättekul. Ja, det var så kul. Fantastiskt. Visst var det? Ja. Och ändå har jag fått väldigt många fler frågor. Ja. Precis, jag har fått typ så här 20 till. De kan vi ta, i sådana fall ta i en del 2. Men gilla då, kom ihåg det. Vi ses i nästa video, puss och kram, hejdå. Peace. Bam. Boom. It's a fucking rap.